Vad betyder begreppet solidaritet för dig? Det är tyvärr ett begrepp som jag tycker att Socialdemokraterna har förstört ganska mycket. Vad betyder det för dig? Jag använder det sällan. Jag ser det på för mycket första maj-demonstrationer. Jag använder andra ord. Samhörighet, vänskap, ömsesidig hjälp. Den lilla världen och den gemenskap som finns där. Just det, jag tänkte på framtidsprogrammet, det talas det om att solidaritet bara kan finnas just den lilla världen, som du säger. Så att solidaritet med flyktingar eller de fattiga i tredje världen, det kan man alltså inte tänka sig. Ja, det är en annan typ av solidaritet. För då talar du om den solidaritet som utgår i form av att du skickar pengar via Världsbanken. Men vad det sägs i framtidsprogrammet eller i framtidsgruppens rapport, för vad exakt, det är att medmänsklighet och värme och närhet och gemenskap och omtanke mellan människor, det åstadkommer man bäst i den lilla världens egna gemenskap. Det kan aldrig åstadkommas via myndigheter, eller via bidrag, eller via lagar, eller via regleringar, eller förordningar. Men hur ska man då tolka det faktum att så många motioner nu till partistämman handlar om är direkt flyktingfientliga? Är inte det ett tecken just på bristande solidaritet med flyktingar och fattiga? Ja, nu är det ganska få motionärer som har väckt en förfärlig mängd motioner, va? En del av de problem som tas upp i de där motionerna är reella. Vi får inte romantisera flyktingpolitiken i varje del. Vi ska ha en öppenhet gentemot människor som kommer till Sverige från andra länder som är förtryckta. Men vi ska också vara realistiska och inse att det finns de som försöker att lura systemet. Och att det finns inslag i svensk flyktingmottagning som inte fungerar bra. Men vad du säger är att jag tycker till exempel att det är fel att vi har ett system, och det har vi sagt länge, där de går och väntar och väntar och väntar i dessa förläggningar och lever bara på bidrag och inte får möjlighet att jobba. Jag tycker också att det är orimligt att vi har ett system där det är så svårt att komma till Sverige om man vill arbeta. Det är nästan hopplöst att få arbetstillstånd om man kommer från ett annat land till Sverige. Men vad gäller flyktingmottagningen, ja, det finns åtskilligt som jag skulle vilja göra annorlunda. Jag ska säga så här, att många av motionerna till moderatstämman handlar om just flykting- och invandrarfrågor. Och de allra flesta motionärerna vill skärpa den svenska flyktingpolitiken och minska invandringen. Aktuellt har träffat en av motionärerna. Åsikterna inom Moderata samlingspartiet om flyktingpolitiken spänner från den ena ytterligheten till den andra. Moderata ungdomsförbundet vill ha öppna gränser och en fri invandring. Men mot den motionen står 40 andra motioner som alla vill skärpa flyktingpolitiken på ett eller annat sätt. Vi visste ju, eller kunde minst förutse, att det skulle komma motioner från MUF till partistämman. Och då hade ju kanske, tyckte vi, extra viktigt att även den andra sidan, så att säga den tysta majoriteten som vi anser att vi representerar då, att de åsikterna också blir representerade. Eva Bergqvist är en före detta moderat landstingsledamot som debatterat flyktingpolitik ända sedan hon fick en flyktingförläggning som närmsta granne hemma i Kolbäck. 17 motioner har hon lämnat in i frågan. Eva Bergqvist anser bland annat att de asylsökande kör illa och utgör en fara för trafiksäkerheten. Hon kräver en folkomröstning och att grannar ska få vetorätt mot flyktingförläggningar. De här motionerna har inte vunnit gehör hos det moderata länsförbundet i Västmanland. Men när Eva Bergqvist i flera motioner vill ha skärpta krav på de asylsökande när det gäller deras identitetshandlingar, hälsokontroller och svenskundervisning, då får hon stöd av länsförbundet. Ja, jag tycker nog att behandlingen är betydligt mer positiv än jag väntat. Ja, det tycker jag. Det som går an i Västmanland går däremot inte alls lika bra i Stockholm, visar det sig. Flera motionärer har samma krav men bemöts helt olika. När Eva Bergqvist frågar om Sverige har råd med nuvarande flyktingpolitik och kräver en utredning av kostnaderna, så får hon bifall av sitt länsförbund. Samma krav från en motionär i Stockholm avfärdas av Stockholms länsförbund med en standardformulering om att motionären antyder åsikter som Moderata samlingspartiet inte delar. Länsförbunden är ju inte alls lika. Det finns ju, ska vi säga, sådana som är, om man nu ska skilja mellan radikala och konservativa i den här märkelsen, det är ju inte samma åsikter överallt. Jag har ju lyckats relativt bra på länsförbundsnivå. Och det kan ju möjligen bero på att jag har varit etablerad, alltså aktiv, inom partiorganisationen och inom landstinget och i viss utsträckning i kommunen.
Carl Bildt, är det bekymmersamt för dig som partiledare att ditt parti innehåller den här typen av främlingsfientliga eller i alla fall invandrarfientliga strömningar? Jag vet inte om du ska beskriva Eva Bergqvist så i och för sig, men låt det stå för dig. Nej, vi är en mycket bred kyrka i den här frågan också. Vi har, och det framgår av motionshäftet, det spänner från ungdomsförbundet som ju vill ha den totalt fria invandring. Riva alla hinder för att människor ska kunna komma till Sverige. Till Eva Bergqvist, som ju står för en tredjedel av alla de här motionerna till stämman, som har en mängd kritiska synpunkter på det sätt på vilket vår flyktingpolitik fungerar. Jag tror dock, om du skalar bort lite på kanterna, så står vi för en bred mittfåra i svensk flyktingpolitik. Men då anser du att Eva Bergqvist och andra med hennes åsikter underblåser invandrare och flyktingfientliga strömningar? Inte det hon sa här, det tyckte jag inte alls. Det måste vara legitimt att diskutera invandrarpolitik. Håller du till och med om de här synpunkterna som hon framför? Ja, det här var väl inte svarligt det hon sa här i och för sig. Va? Sen har hon... Ja, de har vi behandlat på partistyrelsen. Det finns enstaka krav som hon har fört fram som vi har tillstyrkt. Liksom vi har tillstyrkt en del som kommer från... Tycker du att invandrare och flyktingar kör sämre än svenskar? Nej, men det sa jag inte heller. Men om du tittar och läser igenom det ganska breda yttrande som vi har från partistyrelsens sida. Där vi säger att vi ska ha en stor generositet. Jag tror att vi måste vara beredda på att kanske ha en större generositet i framtiden i ljuset av situationen i Östeuropa. Men vi kan inte ha en totalt oreglerad invandring. Och det finns missförhållanden i dagens invandringspolitik och i dagens flyktingpolitik som måste rättas till. Men vad du säger är att du kan ställa upp på att grannar till flyktingförläggningen ska ha vetorätt på den här typen av ändå väldigt restriktiva och kritiska synpunkter mot svensk flyktingpolitik och svensk invandring. Men har jag sagt det? Jag uppfattar på det sättet. Nej, jag uttalar mig i största allmänhet och sa att det finns problem i svensk flyktingpolitik och de måste försöka att åtgärda. Och vad jag vänder mig mot och vad jag tror är farligt, det är om vi försöker moralisera bort varje debatt. Om du bara sätter stämpeln utlänningsfientlig, flyktingfientlig, invandrarfientlig på varje person som kommer farande med en synpunkt. För att invandrarpolitiken och flyktingpolitiken får inte bli något så här reservat. Men passar det här området till exempel för en folkomröstning? Nej, det tycker jag inte. Men du sa just att du tycker inte att det är så farligt det som framfördes i inslaget, och det var en av synpunkterna. Nej, jag tycker inte det är farligt att diskutera folkomröstning. Det är en fullt legitim fråga att diskutera, men jag tycker att det är en olämplig fråga för folkomröstning. Men jag vill inte sitta och fördöma människor på det sätt som låg i din fråga. Det reagerar jag mot. För att alltså jag försvarar Eva Bergqvist rätt i sina åsikter, jag försvarar Ulf Kristerssons rätt i sina åsikter, och i vårt parti så gör vi dem till föremål för den rationella diskussionen, prövar argumenten och kommer fram till en slutsats. Och där tror jag att vi representerar faktiskt den breda mittfåran när det gäller svensk invandrings- och flyktingpolitik. Sen vill jag kanske liberalisera lite mera än vad vi har lyckats göra idag när det gäller att vi ska kunna röra oss över gränserna i Europa. Men det är ju en följd av mitt starka Europa-politiska. Det här är ju inte första gången som moderata uttalanden underblåser flyktingfientliga strömningar. Vi ska lyssna på vad din företrädare Ulf Adelsson sa. Vad var det som underblåser flyktingfientliga strömningar? Och inte den här mängden av motioner med de krav som Eva Bergqvist och andra framför. Det får ju inte, varför får man inte ha synpunkter på detaljer i svensk flyktingpolitik? Bara för att ta ett konkret exempel. Vi hade mycket synpunkt på flyktingpolitiken före november förra året. Och då gjorde regeringen en omläggning av politiken som delvis stämde med vad vi hade sagt tidigare. Vi har fortfarande synpunkt på delar av flyktingpolitiken. Ska vi lyssna på vad din företrädare Ulf Adelsson sa? Ska man inte få framföra dem? Ja, jag tycker ni företräder, om ni ursäktar mig, är något anti-intellektuell och anti-rationell inställning, mina herrar. Vi företräder ingen inställning, vi ställer frågor till er. Och nu skulle vi gärna vilja lyssna på vad Ulf Adelsson sa i Dagens Eko. Och jag vet själv fallet, men då invandrarbarn hämtas från magnifika Östermalmsvåningar med limousin och körs till hemspråksundervisning i en annan del av Stockholm i limousin och tillbaka. Och det kan ju föräldrarna då betala när de har förutsättningar, och sånt är onödigt. Är det så, Carl Bildt, att invandrarbarnen körs i limousiner från magnifika Östermalmsvåningar? Jag frågar Ulf Adelsson om det är håller så. Håller du med honom? Jag vet inte om det är så. Men säger Ulf Adelsson att det var så, så är det klart att hålla med honom att det är orimligt. Det är det. Och vi tycker, och det tycker numera också regeringen, att man kanske kan spara lite på hemspråksundervisningen. Jag är
stark anhängare av den i princip. För det är oerhört viktigt att ett barn får ett språk med sig. Men att det har runnit lite för mycket pengar på hemspråksundervisningen, ja. Det men Carl Bildt, det finns det ändå limousiner. Vad säger du? Och det har gått, de pengarna har gått till limousiner. Det har ingen aning om faktiskt. Jag måste ändå bara få faktiskt inte. Jag tror inte pengarna går till limousiner, självfallet inte. Jag måste bara få avsluta det här avsnittet om flyktingpolitiken med att fråga. Det finns ändå väldigt stort antal människor i det här landet som kanske tvivlar på Moderaternas pålitlighet och demokratiska sinnelag när det handlar om flyktingar och invandrare. Kan du lugna dem just nu och säga att ni ställer upp på flyktingarnas rätt att komma till Sverige och finnas här om de har tillstånd för det och så vidare? Vad menar du egentligen med att man tvivlar på vårt demokratiska sinnelag? Det finns kanske människor som tvivlar på att Moderata samlingspartiet är rumsrent när det handlar om flyktingpolitiken. Vad menar du med rumsrent? Menar du? Nej, men får jag fråga, demokratiska sinnelag. Det innebär att vi skulle tvivla på demokratin. Eller rumsrent. Du menar att det ska finnas någon gräns för vad man får säga och diskutera i detta land. Du ska säga att demokratin är för mig oerhört viktig. Och i demokratin ligger yttrandefriheten och tankefriheten och åsiktsfriheten och debattfriheten. Och jag kommer inte att hindra någon att säga någonting. Sen förbehåller jag mig rätten att i fri diskussion företräda den åsikt som är min. Och den har jag klart redovisat vad gäller för eller emot en liberal flyktingpolitik. För ungefärligen den flyktingpolitik vi har idag. Synpunkter på olika delar av den, självfallet, har vi haft hela tiden, det kommer vi fortsätta ha. Men jag förbehåller mig absolut rätten att föra en diskussion också om invandrar- och flyktingpolitiken utan att min demokratiska renlärighet ska ifrågasättas. Eller utan att jag ska bli anklagad för att företräda parti som inte är rumsrent. Jag skulle säga att det är inte rumsrent och det är inte demokratiskt renlärigt att antyda att man inte får föra en diskussion. Carl Bildt, ett helt annat ämne. Vad tycker du om Margaret Thatcher? Jaha, jag tycker det är en fascinerande kvinna. Jag träffar henne lite då och då. Hon har kanske en annan politisk stil än vad jag har. Hon har en annan inställning i Europapolitiken än vad jag har. Men många moderater brukar ju framhålla hennes politik som ett föredöme och jämförelse med Sverige som ofta svartmålas av moderaterna. Har britterna det så mycket bättre än vi svenskar? Nej, men stopp och belägg, mina herrar. Jag är ledsen om jag börjar bli lite petig här. Men har vi svartmålat Sverige? Ni anklagas ofta av Socialdemokraterna för att ha gjort det. Vi har ett par exempel. Jo, men det är en helt annan sak. Men Hans sa okay, att vi moderater svartmålar Sverige. Ska vi lyssna på ett par exempel? Nej. Du frågade just om vi hade exempel på det. Det har om vi svartmålar Sverige. Ja. Jag tar det för att se om vi svartmålar exempel. Sverige. Ja. Ja, då. Nu kom tydligen exemplen istället på Storbritanniens ekonomi. Vi skulle lyssna på svartmålningen. Det där svartmålningen av Sverige. Det är Anders Björk och Lars Tobisson. Ja, det är bra. Kommer strax. Det syns på svenskarna. Många är sjaskigt klädda och bilarna är dåliga. Anders Björk om den svenska nyfattigdomen i februari 1990. Vi kommer att bo i ett hål i väggen och cykla till jobbet med en smörgås i fickan. Lars Tobisson om effekterna av skattereformen i juli 1990. Är det här ett hederligt sätt att beskriva Sverige och Sveriges ekonomi? Nej, det är ju inte ett hederligt sätt att komma med en citat heller. Jag såg de här häromdagen, för de finns i veckans nummer av den socialdemokratiska partitidningen. Men är de fel därför? Ja, därför om du tar det här Lars Tobisson-citatet, som är det som så att säga låter värst. Så var det ju att han satt och ironiserade lite över effekterna av skattereformen på ett seminarium i Visby. Jag tycker nog att ironin, till och med skämtet, kan vara ett vapen i politiken. Men detta är inte att svartmåla Sverige. Är svenskarna sjaskigt klädda och har dåliga bilar? Nej, ja, dåliga bilar har vi. Vi har sämst bilstandard i hela Europa. På grund av att vi har haft en dålig ekonomi så har vi omodernare bilar än de flesta andra europeer har. Och det medför ju att vi har för höga luftföroreningar från dessa bilar. Så är det ju. Men för att återvända till det här uttrycket, för jag tycker så illa om det. Jag tycker så illa om sådana här schablonbegrepp som cirkulerar runt i debatten, som svartmålar Sverige. Jag har många kritiska synpunkter på svensk politik. Och jag har många kritiska synpunkter på svensk socialdemokrati. Och det finns mycket jag tycker ska göras annorlunda i det här landet. Det är för att jag tycker om Sverige. Jag tycker Sverige är värt en bättre politik. Kalla inte detta svartmåla Sverige. Det är en sån där billig socialdemokratisk. Jo, men vad har du för belägg för att vi har...